Ontologi. Ontologi handlar om hur vi människor uppfattar begreppet sanning. Exempel på en ontologisk fråga är vad innebär det att något är en sanning? Varför ska studenter plugga ontologi? Vi lärare vet att det kan upplevas onödigt att tvingas fundera över filosofiska frågor som ontologi, jag menar, studenter på metodkurser och som skriver uppsatser eller examensarbeten har troligtvis följt upp med andra saker, som att läsa, sammanfatta och diskutera forskningsartiklar och avhandlingar. Med kunskap om ontologi och forskningstraditioner blir det lättare att plugga eftersom att du får djupare förståelse för varför artiklarna och avhandlingarna ser ut som de gör. Som du säkert vet är det vanligt att en uppsats blir underkänd på grund av att dess olika delar inte hänger ihop. Med god kunskap om ontologi och forskningstraditioner kommer det att bli lättare för dig att skapa en uppsats med en tydlig röd tråd genom hela uppsatsen. Den här föreläsningen handlar som sagt om ontologi. Jag kommer att fokusera på forskare och hur de designar sina vetenskapliga studier. Min poäng är att forskarnas grundläggande verklighetsuppfattningar påverkar den forskning som genomförs. Exempelvis en forskare kan genomföra en studie som bygger på objektiva mätvärden och presentera ett resultat som forskaren säger är absolut sant. Samtidigt kan en annan forskare genomföra en studie som bygger på subjektiva tolkningar och presentera resultat som forskaren säger är de mest troliga, men samtidigt säger forskaren att det finns ingen absolut sanning. Det här med att det finns olika sätt att se på begreppet sanning har diskuterats i tusentals år. Materialism och idealism är två vanliga akademiska begrepp som brukar användas i det här sammanhanget. Som uppsatsskrivande student är det sällan nödvändigt att använda de här termerna i den text som du skriver, men som jag redan har sagt, det är ändå viktigt att du förstår att det finns olika sätt att se på det här med sanning och vad som kan räknas som sant. Kort sagt, huvudbudskapet från min föreläsning i den här videofilmen är att forskarens grundläggande uppfattningar om vad som är sanning kommer att påverka de studier som den forskaren genomför och rapporterar. Du som student bör vara medveten om det här när du tar del av forskningsartiklar och avhandlingar och när du planerar, genomför och rapporterar din egen studie. En forskare som har en materialistisk världsuppfattning tycker att konkreta fenomen bör bilda utgångspunkten för vetenskapliga studier, som exempelvis antal, längd, vikt, ekonomi och liknande. Visserligen är tankar och känslor också viktiga för de här forskarna, men de är svåra att mäta med tillräcklig noggrannhet eftersom att de går ju inte att se eller att ta på. Strukturerade datainsamlingar och analyser är därför viktiga för de här forskarna för att kartlägga och presentera vad som är sant. Filosofiska spekulationer står inte högt i kurs bland dem. Exempel på sådana insamlingsmetoder kan vara enkäter, intervjuer och observationer som alla är noggrant planerade och strukturerade. Forskare med denna materialistiska världsuppfattning brukar följa den så kallade positivistiska forskningstraditionen. Jag kommer att prata mer om det lite längre fram i den här föreläsningen. Idealism innebär att forskaren har en världsuppfattning som är mindre fokuserad på materiella ting och mer fokuserad på människors tankar och idéer. Det som är sant kan inte alltid avgränsas och mätas, anser de här forskarna. Även känslor är viktiga, trots att de är svåra att mäta objektivt. För de här forskarna är det viktigt att tolka, förstå och diskutera vad människor tycker, tänker, säger och gör. Inte att mäta och analysera objektiva förhållanden. De här forskarna prioriterar människans inre, alltså hennes idéer. Fysiska ting runt omkring oss kan visserligen vara av betydelse, men de är sekundära, menar idealistiska forskare. För idealister är det viktigt med till exempel nyckelpersoner. De här forskarna anser att händelser, till exempel konflikter av olika slag, orsakas av nyckelpersoner i minst lika stor utsträckning som fysiska ting eller andra objektivt mätbara faktorer. Forskare med världsuppfattningen idealism brukar följa den hermeneftiska forskningstraditionen. Jag kommer strax att diskutera både positivism och hermeneftik. Men låt mig först ge dig några av mina egna minnesregler för att särskilja materialism och idealism. Jag brukar använda följande tankeexperiment. En forskare som är anhängare av den materialistiska ontologin anser att om alla människor försvann från jorden så skulle det som är sant fortsätta att vara sant även utan alla människor. En forskare som är en anhängare av den idealistiska ontologin kommer att säga att om alla människor försvann från jorden så skulle det som är sant försvinna, eftersom att det alltid krävs en tolkande människa för att skapa en sanning. Ytterligare ett knep för att hålla isär de här begreppen är att påminna sig om att materialism betonar betydelsen av materia. Idealism betonar betydelsen av idéer. Det här är helt normalt, att det förekommer olika världsuppfattningar och som student är det därför viktigt att förstå att forskare har delvis olika världsbilder och att det därför finns olika forskningstraditioner. Två vanliga traditioner är positivism och hermeneutik. Där positivism står nära materialismen och hermeneutiken är närmare idealismen. Positivism är en gammal klassisk forskningstradition som innebär att forskaren mäter, kartlägger och slår fast vad som är sant. Ordet positiv betyder här att någonting är säkerställt. Inom sjukvården till exempel kan man ju säga att ett test är positivt, det vill säga att något förekommer med säkerhet. Och i det engelska språket så har vi ju uttrycket I am positive som betyder att någon är säker på sin sak. I en specialpedagogisk uppsats från 2021 genomfördes en enkätstudie. Författarna kartlade vad som var betydelsefullt för elevgrupper för att dessa elever skulle närvara i skolan. Fokus låg på inkludering, skolorganisation och relationer. Totalt deltog 170 elever. Med en noggrann design och en strukturerad mätning så menar författarna att deras resultat är objektiva och sanna. Hermeneftik, eller som det också kallas, den tolkande traditionen, innebär att forskaren försöker förstå och beskriva något. Det är ofta något som människor säger, gör eller skapar, exempelvis olika handlingar, och beteenden, men även innehållet i ett specifikt dokument och så vidare. I en annan specialpedagogisk uppsats från samma år genomfördes en textanalys där studenterna fokuserade innehållet i en kommittéutredning och några fackliga tidskrifter. Studenterna ville tolka, förstå och beskriva innehållet. De fokuserade specifikt på diskussionen om anpassad undervisning under de senaste tio åren i de här texterna. Givetvis hade även denna uppsats en bra design och var strukturerad, precis som den föregående som jag nämnde. Men i det här fallet så hävdar inte studenterna att deras resultat är den absoluta sanningen. De har genomfört en mer subjektiv analys. Avslutningsvis. Vilken världsuppfattning och vilket sätt att bedriva forskning är bäst? Det är givetvis svårt att svara på. I vissa fall är det bra om vi alla kan komma överens om vad som är fakta och sant, exempelvis när vi bygger säkra fordon, skapar läkemedel och så vidare. I andra fall är det kanske bättre med en mer kritisk syn på vad som är sant, till exempel när det handlar om komplexa aktiviteter utan definitiva ja-nej-lösningar. Hur en lärare kan hantera konflikter i klassrummet. Hur en rektor kan genomföra kompetenshöjande insatser för den pedagogiska personalen och så vidare är exempel på det. Det är vanligt att kombinera materialism och idealism. Som du säkert redan har tänkt på kan en människa ha både en materialistisk och en idealistisk verklighetsuppfattning samtidigt. Detta inkluderar naturligtvis även forskare. Det är troligtvis inte lönsamt att vara antingen materialist eller idealist och den bästa lösningen är nog ofta att integrera dessa två ontologiska synsätt. Många vetenskapliga studier innehåller därför en blandning av materialism och idealism. Exempelvis, om jag ska hitta på något exempel här på rak arm, Jag kan tänka mig en studie om utbrändhet bland lärare som både kartlägger fysisk miljö och arbetstimmar samt analyserar uppfattningar och känslor. Så ja, det allra vanligaste sättet att se på saker och ting och att avgöra vad som är sant eller inte, både i vardagen och i forskningen, är nog att växla mellan att vara materialist och idealist.